Just här har jag aldrig dykt förut. Inne här precis på Djurgården, för det är inget ställe man dyker på i vanliga fall för att det finns ju bara skräp att se här inne. Östersjön är ett hav med tusentals vrak och lämningar. Men här finns även andra fynd. I juni 2019 träffas flera aktörer på Djurgården tillsammans med miljöprojektet Rena botten för att dyka i det grumliga vattnet utanför kajen. Vi vill skapa uppmärksamhet på vad som händer när vi slänger grejer på marken och i vattnet. Mycket av det som slängs på marken hamnar slutligen i vattnet och sen dumpar ju folk saker i vattnet faktiskt. Miljöprojektet Rena botten vill uppmuntra dykare till att plocka upp skräp när de dyker. Och på sjöbottnen i centrala Stockholm finns en hel del skräp att hitta. Ölburkar, glasflaskor, kläder, plastpåsar, allt sånt där som flyger iväg, chipspåsar, väldigt mycket fimpar. Ja, vi hittar allt ifrån däck till cyklar till flaskor till allt möjligt helt enkelt. Det finns att ta av, tyvärr. På plats finns även vrak, Museum of Wrecks, för att välja ut skräp som ska användas som rekvisita i det nya museet som öppnar 2020. Vi tar det som verkligen inte hör hemma på botten, som inte ska vara där, som är miljöfarligt eller som är bara skräp, som är plast som inte bryts ner. Vi vill ju visa den aspekten också. Östersjöns yta är ju väldigt vacker, men det finns mycket där under som inte hör hemma där. Och det har vi plockat upp och kommer visa lite. Bildäck, bilbatterier har vi hittat idag. Vajrar, alla möjliga järnföremål, plastföremål. Man blir lite förtvivlad när man ser alla de här föremålen av olika material som inte alls hör hemma i naturen eller på havets botten. Det utvalda skräpet lastas på en vagn och förs till museibyggnaden för att så småningom få nytt liv i en av museets framtida utställningar. Det skräp vi har plockat upp förvandlas ju nu till föremål på ett museum och det är ju lite roligt och det känns så härligt att man ser hur man plockar upp dem och visar upp sin samtid. Liksom att det här ligger under botten och om det får en också fundera, vad var det som hände egentligen? Varför trillade det här ner i vattnet och vem var det som tappade eller kastade för den delen?